Abben. Sluta genast till era platser. Annars hissar jag upp er i romerska ringarna och ni får hänga där tills ni svälter ihjäl. Det blev knäpptyst i klassen. Alla såg sig förskräckta omkring. Hade gymnastikläraren dykt upp från tomma intet? Eller tills jag åker i golvet och slår det gula och blå. Det är vad som behövs för att få ordning på er orovor. Det visade sig att Glenn var en talangfull imitatör. Hejsan, jag har en bra idé. Vi leker med mina myror. Då alla var på gott humör igen tog Jerry tillfället i akt att försöka slinga sig ur knipan han försatt sig i sina lögner om sin vän från Australien. Glenn har faktiskt anlitat mig som sin manager och jag tänkte att om jag bara hade sagt att han var bra på att imitera, då hade jag nog aldrig fått bjuda hit honom. Av. Göm du va? Så han slipper lukten, stinkbomb. Men den mest uppskattade imitationen av alla var... Frank, kolla! Det är Frank! Sluta imitera mig! Ding, ding, ding! Den riktiga Frank var rasande och